God söndag alla Kiss-fantaster. Det här är Bandjournalen som presenterar det nyaste, senaste och intressantaste som rör Kiss och deras vänner. Hoppas veckan har varit fantastisk. Kaffet mitt är upphällt, det är uppdrucket också. Och vi ska ta en liten titt på det senaste som rör Kiss. Vi ska titta på hur The Demon bygger ett nytt rockimperium i Las Vegas, men även bjuder på gratis nöjen i Texas. Vi ska nörda ner oss i en väldigt speciell japansk återutgivning och vi kommer dessutom att grotta ner oss i det senaste dramat som rör The Star Child. Spänn fast det, för nu kör vi! Och vi börjar med mannen som aldrig tycks sova, Gene Simmons. Han har precis annonserat ut någonting alldeles extra för er som har tjock plånbok och en förkärlek till syndernas stad. Den 25-27 september så arrangeras Legends of Rock Expo på någonting som heter Westgate Las Vegas Resort and Casino. Och hur är det med gästlistan då? Ja, den är fullmatad. Självklart så kommer Gene Simmons band att spela. Vi kommer att få se Geezer Butler från Black Sabbath. Vi har Stuart Copeland från Police, Dave Davis från Kings och självklart så dyker stora delar av Kiss-familjen upp. Vi pratar om Bruce Kulick, Eric Singer och Tommy Thayer. Det utlovas paneler, det utlovas fotograferingar och livemusik, men smakade så kostar det som det brukar heta. Och det tyngsta Black Diamond VIP-passet kostar $2,795, vilket är i storleksordningen 30 000 spänn. Men det är väl Simmons i sitt esse. Men han är inte bara dyr, han är gratis också. Så att om ni råkar och befinner i El Paso i Texas så kan ni få se The Demon helt gratis. Då han kommer att medverka på en utomhuskonsert på någonting som heter Speaking Rock Casino. Och som grädde på moset så har han tagit med sig Slaughter som specialgäst. Så att om Las Vegas är för dyrt så är det här tvärsom. 1 augusti är det som gäller. Och sen så ska vi ta på oss kalenderbitarglasögonen. Ja, de har jag ju alltid på andra sidan. Men det här är ren och skär nördkärlek. Eftersom vi befinner oss mitt i Destroyers 50-årsjubileum så har Universal precis rullat ut en färsk 7-tums vinylsingel med Flaming Youth och God Thunder. Billigt, det är det inte. Och snyggt, det är det. Och vi ska väl dra upp ett klassiskt Kiss-drama. Paul Stanley har nyligen uttalat sig i en intervju och på X där han ger Eric Singer en massiv hyllning för Eric Singer fyllde år häromdagen. Och det som händer just nu är att Kiss hade aldrig överlevt eller nått sin slutgiltiga framgång om det inte var för Eric Singer bakom trummorna. Och då kan ni ju nästan lista ut hur det här landar hos puritanerna i Kiss Army. Ja, ett jävla liv för det inte så. Men hur som helst, vi kalenderbitare, vi följer det här snyggt och prydligt vid sidan om för att se var det här landar. Och veckan är ju långt ifrån över. Har ni missat Let Me Knows fredagspodd så har ni missat något stort, för att det är Bootleg Crazy med Johan Wallin som är en djupdykning i Animalize-eran. Vi tar helt enkelt och vadar ut i bootleg-träsket för åren 1984 och 1985. Det finns ingen makeup, det är blixtrande tempon, det är leopardmönster och det är massor med energi. Där Johan har letat upp de bästa och kanske de mest intressanta inofficiella inspelningarna från turnén. Där Mark St. John hastigt kom och gick och Bruce Kulick fick komma in och rädda skutan. Så fyll på kaffekoppen igen, starta avsnittet och häng med oss i 2 timmar in i 80-talets mitt. Och kom ihåg, håll i blixtarna, vi syns igen nästa gång. Ha det gött!